Ma scusa, ma... Thank you.
Vi gör samma saker. Det är så, backa lite. Backa lite.
Affe, Affe lejar, alltså han kan få bollen på fötterna, men de har från Affe inte vi, okej? Så vi ska skära av den bollen. Nej, var med den bollen. Går du back? Jag slår idag. Bra struktur!
Hej, slakta grabbar!
Sitta Max, sitta Max. Ja, ja. Sitta Max, jag är ut till dig. Ja, ja. Härligt Max. Sitt. Bra. Bra, Max. Bra, Max. Erik, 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 Er
Thank you.